År 1854, natten mellan den 23 och 24 mars, då hände någonting väldigt dramatiskt här i Örebro. Det var en stadsbrand, och stadsbränder var vanligt i våra städer förr i tiden. Stadsbränderna fick oftast förödande konsekvenser, inte så konstigt eftersom bebyggelsen förr i tiden var huvudsakligen av trä. Men på 1850-talet så var det inte så många som bodde i Örebro som idag. Det var ungefär 5000 invånare. Och den här natten så började det brinna i ett kvarter söder om där vi står här. Och det som hände var då att av dessa ungefär 5000 invånare blev faktiskt 1200 husvilla. Så att det var en stor del av centrala Örebro som brann ner. Men den här stadsbranden, det blev också en början till någonting helt nytt. Det här var en expansiv tid. Det var väldigt stor inflyttning, och man kan säga att Örebro var på sitt sätt en överfull stad. Och strax efter den här branden så började man bygga. Man hade 6 dagar efter stadsbranden en ny färdig stadsplan som man började bygga efter. Och på några få år så förvandlades då den här småskaliga, enkla, lite lantliga trästaden Örebro till en riktigt stilig, representativ, lite mer storstadsmässig stadsmiljö. Och det intressanta är att just den miljön som växte fram då efter branden, den har bevarats relativt oförändrad sedan 1850-talet. Så vi kan säga att vi står just nu i en form av en tidskapsel, en form av 1800-talsmiljö. Och det är väldigt speciellt just med Örebro, den här miljön i centrum som inte har förändrats speciellt mycket sedan mitten av 1800-talet. Detta med stadsbränder, det var ju väldigt förödande, ekonomiskt och socialt. Och det här torget kanske många har tänkt på, det är väldigt brett och det är långt i Örebro, Stortorget. Och det är nämligen som så att det här torget la man ut som en form av brandgata. Man tänkte sig att det här skulle kunna skydda mot en framtida brand för att sprida sig. Det var också efter branden Örebro fick det här traditionella rätvinkliga gatunätet. Tidigare så hade stan haft en nästan medeltida karaktär med bara en rak gata, Storgatan, Drottninggatan och lite andra slingrande gator. Men det vi ser omkring oss här, de här stora, fina, representativa stenbyggnaderna, de byggdes långt eller under väldigt kort tid efter den här stadsbranden. Det var en väldigt intensiv byggnadsperiod. Och det är nästan till obegripligt att förstå hur man under så kort tid kunde bygga så väldigt mycket i den här staden. Örebro fick också sin första stadsarkitekt 1854 efter stadsbranden. Han hette Fridolf Winblad. Och det mesta vi ser av de här 1800-talsbyggnaderna är just ritade av Fridolf Winblad. Det är absolut det ståtliga och mest monumentala av alla byggnader som tillkom efter branden. Det var ju då Örebros nya rådhus. Det byggdes mellan åren 1858 och 1863. 1800-talet var en väldigt dynamisk tid. Det hände väldigt mycket i samhället. Industrialiseringen, man fick bättre kommunikationer, en förändrad ekonomi. Men det hände också någonting på det kommunala området. Det var kommunreformer som gjorde att kommunerna fick en helt annan administration, och det här systemet som vi nästan har kvar idag med stadsfullmäktige och kommunfullmäktige, det skapades just under 1860-talet. Och då började man naturligtvis ha nya lokaler för kommunen, och då byggdes det här rådhuset. Det här är ju en otroligt monumental byggnad. Det imponerar ju på oss idag, på 2000-talet. Och man kan ju tänka sig hur det här imponerade på människor på 1860-talet, när man tidigare hade varit van vid att se kanske 2-våningsträhus på den här platsen. Men när det här byggdes då, det användes inte enbart för Örebro stads behov. Man kan säga i grunden all form av kommunal administration fanns ju då här i huset. Men det var uppdelat på 2 funktioner i den här byggnaden. I Örebro hade man strax innan branden börjat med en teknisk elementarskola. Faktiskt den tredje i raden som skapades i Sverige. Man hade provisoriska lokaler. Så att när det här rådhuset planerades, då var det 2 huvudfunktioner. Dels det var det administrativa lokaler för staden, och så var det då Örebro tekniska elementarskola. Och därför har den här byggnaden då 2 separata entréer, det markerar just detta.
Den här delen var då kommunens lokaler och det här var Tekniska skolans lokaler. Och det understryks lite av de här figurerna eller skulpturerna som vi har där uppe som visar det. Tingsrätten hade sina lokaler här och där uppe ser vi då en staty av Justitia med rättvisans våg bland annat. Det fanns också annat, det fanns affärslokaler. Örebro Sparbank hade sina första riktiga lokaler i rådhuset. Och man bidrog på något sätt till att finansiera den här byggnaden också. Rent stilmässigt så avgick ju rådhuset väldigt mycket från de här andra byggnaderna som Vinblad ritade. Normalt sett så använde han sig av en klassiserande byggnadsstil. Det är byggnader som präglas väldigt mycket av symmetri och horisontella linjer. Men det här rådhuset är byggt i något som man kallar nygotik. Gotik är eller var den medeltida stilen, framförallt känd för byggnader, medeltida katedraler. Det uppstod ett intresse för den här medeltida byggnadsstilen, gotiken, under 1800-talet och då kallar man det då nygotik. Gotiken kommer igen. Det här gotiken kom kanske i första hand att användas för kyrkobyggnader. De flesta nya kyrkor man byggde på vid den här tiden är byggd i gotik. Och man kan undra varför använde han just gotiken i den här byggnaden. Man kan väl titta då lite och se vad är karaktäristiskt för gotiken då. Om vi tittar upp mot taket, takfoten, så ser vi de här fialerna som det heter, grönmålade med krabbor. Vi har, om ni tittar på våningen under, de här spetsbågade fönstren. Vi kan ju också titta på de här skulpturerna som vi talade om tidigare, som har sådana där baldakiner över sig, som är precis exakt likadana som de baldakiner som då finns över helgon och annat på gotiska katedraler. Det finns en del moderniteter här också. De här detaljerna över taket, grönmålade, de är alltså gjorda av gjutjärn. Och gjutjärn var ju ett modernt byggnadsmaterial för den här tiden. Man kan som sagt fundera på varför använde han sig av gotiken här. Vinblad var en ytterst välutbildad arkitekt, utbildad bland annat i Berlin. Han hade rest mycket ut i Europa. Han hade naturligtvis sett alla dessa europeiska rådhus som oftast just hade den gotiska stilen. Och gotiken är ju på något sätt en symbol för städerna, de medeltida städerna. Sen strax innan, under 1840-50-talet, så byggdes ju också i London Houses of Parliament i en monumental nygotik, så att det fanns ju olika inspirationskällor för honom att använda just den här stilen. Nu har vi kommit in i rådhuset och det här är ett stiligt rum. Det är sessionssalen. Det är så att rådhuset har självklart byggts om genom årens lopp. Kanske inte utvändigt men invändigt vid flera tillfällen. Och omkring 1900 skedde en större ombyggnad. Och det berodde på att Tekniska elementarskolan fick då egna lokaler när man flyttade ut rådhuset. Och då inreddes den här magnifika lokalen då som sessionssal. Och här sammanträder då bland annat stadsfullmäktige. Och det används då fortfarande som sessions- och sammanträdeslokal. Det här var ursprungligen en ritsal för Tekniska skolan. Det här byggdes om omkring 1900 och då var det Vinblads efterföljare Magnus Dalander då som var stadsarkitekt. Och det är lite intressant att han använder sig då av samma stil då som Vinblad gjorde när han ritade huset på 1850-talet, är alltså en medeltidsinspirerad nygotik. Och det här rummet är som man kallar en basilika, det är ett treskeppigt rum som man ser i kyrkor. Ett högre mittskepp och det lägre sidoskepp. Och sen en sån här ljusvåning, klerestorievåning då, som ska släppa in ljus. Ornamenten är också väldigt rika och fint utarbetade. Och det är olika typer av gotiska medeltida förebilder. Här har vi till exempel ett så kallat bladknoppskapitel. Sen något som var väldigt karaktäristiskt för den här tiden omkring 1900, det var ju den här typen av paneler. Det här har då en färgsättning som är rekonstruerad ifrån tiden, den här lite mörkbruna laserade
panelerna. Som alla äldre byggnader så har rådhuset självfallet byggts om. Det gäller ju främst invändigt. De här magnifika färgsprakande glasfönstren, de tillkom i en större ombyggnad på 1950-talet. De är formgivna av en konstnär som heter Jan Brasta. Det är ju karaktäristiskt för den tiden när man både byggde nytt och renoverade, så lät man ofta konstnärer komma till tals och medverka med utsmyckning på olika sätt. Det är också intressant med tanken då på Örebro rådhus som en nygotisk, nymedeltida byggnad, att det här är ju fönster eller målade glasfönster som man då hittar i de medeltida kyrkorna och katedralerna. Det är alltså ett tema som man tar upp igen under 1950-talet. Ja, det här är Örebro läns senaste byggnadsminne, Örebro rådhus. Vi har bekantat oss med det lite hastigt. Vad är det som gör att just det här blir byggnadsminne? Det var ju det absolut mest genomarbetade och stiliga som byggdes efter stadsbranden i Örebro. Och det är fortfarande en karaktärsbyggnad i centrum här i Örebro. Om man tittar från ett större perspektiv, ett nationellt perspektiv, så är det unikt i sin storlek och i sin monumentala nygotiska gestaltning, så är det unikt bland Sveriges rådhus faktiskt. Och ett av de absolut mest genomarbetade och stiligaste exemplen på den nygotiska arkitekturen i hela Sverige från den här tiden på 1800-talet.